till dagens tanke. Idag kommer den från Betlehemskyrkan här i Örebro. Och jag heter Kersti Esselvall Smårs och är körpedagog i Betlehemskyrkan. Spelar orden vi säger, läser, hör och skriver, spelar de verkligen någon roll? Man kan undra om ord verkligen spelar så stor roll. Det är ju ändå bara ett antal sammansatta bokstäver. Men ord ska inte förpassas till något slumpmässigt utan betydelse. Orden gör mer med oss än vad vi kan tro. Det som upprepas många gånger blir till slut sanningar. Vare sig det är gott eller ont. Det vi säger till varandra återkommande, det fastnar och formar. Om jag på ett eller annat sätt ofta får höra "jag älskar dig", så får ju det en helt annan bäring i mig än om jag får höra motsatsen. Jag hatar dig. Det gjordes ett experiment med två likadana växter som placerades i en skola. De stod i varsin monter men en bit ifrån varann. Det enda som skilde dem åt det var att man spelade in olika meddelanden som återkommande spelades upp för dem där de stod. Den ena växten den fick uppåt puffar som "vad fin du är, det här kommer gå bra". Den andra växten den fick nedåt puffar. "Du är vidrig, det här kommer aldrig gå". Efter 30 dagar frodades den peppade växten och hade blanka vackra blad medan den mobbade hade vissnat markant och tappat livsgnistan. Jag vet inte hur vetenskapligt den här undersökningen eller experimentet var, men det spelar inte så stor roll, för det ger i alla fall mig en fingervisning om hur viktigt det är att vara noga med vilka ordvärldar vi väljer att befinna oss i och vilka ord vi använder till och om varandra. Inte bara för den andres skull utan också för vår egen. De valspråk eller motton vi väljer blir en riktning som osynligt formar våra tankar och i förlängningen faktiskt våra liv. Jag har funderat en del på det där med valspråk och motto. Det är en sorts programförklaring för en person i ett ämbete eller en organisation eller ett företag. En samlande viljeriktning där synen på livet och målbilden har kokats ner till några få ord. Det är nästan en omöjlig uppgift att göra. Det ska ju liksom hålla för lång tid och innefatta en hel verksamhet. Som till exempel när en regent tillträder. Då ska valspråket verkligen vara relevant för en hel livstid. Det finns många valspråk när man börjar leta lite grann. Sveriges konung Karl den 16 Gustav, han har "för Sverige i tiden". Ärkebiskopen Antje Jackelén, hon har "Gud är större". Länder och städer kan också ha valspråk. Frankrike, de har "frihet, jämlikhet och broderskap". Och Storbritanniens huvudstad London, den har "Domine dirigen oss", "Herre led oss". Läkarskrået, de har sitt valspråk med ursprung från Hippokrates för 2500 år sedan. "Om möjligt bota, ofta lindra och alltid trösta". Även Carl von Linné hade ett eget valspråk på sin tid. "Förundra dig överallt, även det mest alldagliga". Så många varianter som alla visar en viljeriktning och ett fokus. Mycket mer än bara slumpvis sammansatta ord och bokstäver. Ord att hålla sig till. Vem formulerar valspråket i våra liv? Gör vi det själva eller låter vi omgivningen och media, modebranschen, musik- och kändisvärlden göra det åt oss genom att inte välja utan bara flyta med? Ha
Har jag själv kontroll över vilka ord eller texter eller ideal som får vara dominanta och återkommande i mitt liv? Ett välvalt valspråk kan vara en referenspunkt och något att återvända till när jag har varit ute och cyklat i livet. För många år sedan var jag och min man inne i en antikaffär där jag såg en tavla med en handmålad text i grönt och guld. Snirkliga bokstäver, men ändå ganska enkel. Jag blev helt betagen. Det var något med enkelheten och hängivenheten i utförandet och i kombination med orden. Den var både ödmjuk och innerlig och samtidigt mycket viljestark, kraftfull och beslutsam. Modig och ja, nästan lite kaxig. Jag och mitt hus, vi vilja tjäna Herren. Josua 24 och 15 löd texten. Den fick följa med mig hem. Det blev sedan den första tavla vi satte upp när vi flyttade in i vårt nybyggda hus något år senare. Den hänger fortfarande där på en ganska central plats i vår entré. Och har ända sedan dess känts som en programförklaring för vårt hus och vår vilja med vårt gemensamma liv. Jag och mitt hus, vi vilja tjäna Herren. Inte alltid så lätt att leva upp till, men den sitter där och är en påminnelse varje gång jag går förbi den. Och för alla som kommer hem till oss. Ja, ord spelar roll. De kan läka och de kan såra. De kan fria och de kan fälla. De kan lyfta och de kan trycka ner. Ord kan bjuda in och stänga ute. Orden som vi läser, skriver, hör och talar gör något med oss och säger kanske också en hel del om oss. Alltså det vi stoppar i oss varje dag, det kommer på ett eller annat sätt ut i vårt sätt att vara och uttrycka oss. Med andra ord är det viktigt vad vi väljer, om inte annat att vi i alla fall reflekterar över det. Jag är glad och tacksam för att min mamma var så klok att hon nästan varje dag skickade iväg mig till skolan med orden: du ska tänka och tala väl om din nästa och tyda allt till det bästa. De orden har liksom med åren fått bygga bo i mig och undan för undan fått mig att tänka till och försöka om och om igen. Det finns inte en mening med allt som händer. Men allt som händer kan få en mening om jag använder min kreativitet och en positiv livssyn. Det är lätt att säga, men inte alltid lika lätt gjort. Att du vakar över ditt innersta är viktigare än något annat. För därifrån utgår livet. Så står det i Ordspråksboken 4 och 23. Det är en så fin översättning. Vaka över ditt innersta. Alltså det jag tar in i mig själv och låter få slå rot där. Precis som vi har hört tidigare i dagens tanke, så är det ingen slump att Johannes evangeliets första verser handlar om just ord. I början fanns ordet. Ordet fanns hos Gud och ordet var Gud. Han fanns hos Gud i början. Genom honom blev allting till och utan honom blev ingenting till av det som finns till. I honom fanns livet. Och livet var människornas ljus. Ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Idag önskar jag dig ord om hopp och framtidstro. För ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Och kanske du får tillfälle att reflektera över vilket som är ditt valspråk i livet. Eller förnya det du en gång har valt. För egen del så kommer jag än så länge försöka hålla fast vid mina två valspråk. Jag och mitt hus, vi vill jag tjäna Herren. Och att
tänka och tala väl om min nästa och tyda allt till det bästa.